Så, då ska vi börja med gratängen. Jag tänkte att vi ska använda ekologisk potatis och ekologisk jordärtskocka. Där. Då ska vi ta skiva då. Jag brukar skiva dem på längden så att man får lite större potatisskivor så blir det lite mer rustik gratäng. Ska vi ha lite vitlök i också. Jag brukar dela hela vitlöken så att man får loss de här vitlöksklyftorna. Sen brukar jag krossa vitlöksklyftan lite grann med kniven. Så blir det mycket enklare att få bort skalet. Sen kan man hacka vitlöken, eller som i det här fallet så föredrar jag att riva den. I med lite vitlök, ordentligt med salt. Rotfrukterna kräver rätt så mycket salt för de suger upp det när de väl kokar sen. Några ordentliga drag med pepparkvarnen. Och nu vet jag att min producent undrar, varför har jag gratängen i en kastrull? Eller hur, Peter? Stämmer, jag brukar göra den i ugn vanligtvis. Precis. Det här är ett litet kockknep, just det här att man kokar gratängen i kastrullen. Dels så går det mycket snabbare och kan man smaka av gratängen hela tiden. Så det vi ska göra är att vi ska ha ett rätt så snabbt uppkok på den här gratängen. Och sen så ska vi lägga över den i en ugnsfast form och köra den i ugnen. Sådär, nu har gratängen kokat upp. Ju längre den får gå på plattan, desto kortare tid behöver du ha den i ugnen. Där ska vi ha lite rödlök i klyftor. Så ska vi använda oss av lite ekologiska skogschampinjoner. Man kan ansa de här lite grann så att man bara plockar bort nedersta delen av foten. Sådär, så skivar vi dem. Så, nu har gratängen kokat en stund. Då skälper vi upp den i en ugnsfast form. Jag kommer använda en stekpanna den här gången. Och så in i ugnen, 200 grader, till du har fått en fin gyllenbrun yta. Jag har plockat fram ryggbiffen ungefär en timme innan jag ska steka den, bara för att den ska bli rumstempererad. Då blir den bättre och saftigare när man steker den. Jag brukar krydda den med salt, bara salt och svartpeppar, och göra det precis innan jag ska steka den. Så, då har vi pannan varm. Då är det dags att börja steka biffen. Jag brukar steka i både olja och smör. Varför gör man det? Oljan gör ju att man kan steka lite högre temperatur, men du får samtidigt den här goda smörsmaken. Något man kan tänka på är att steka köttet en gång på en sida. Inte vända för mycket. Sen i det här stekfettet som vi har stekt köttet så kommer vi steka svampen och rödlöken bara för att få med alla goda smaker. Kan man ta lite extra salt och peppar på det här? Så där, då har svampen fått lite färg och då ska vi på med lite matlagningsvin. Kör lite kallfond. Och sen låter vi det här koka ihop några minuter. Så där, ska vi ha på lite sugar snaps. Du får lite grönt i på slutet. Och de här sugar snapsen vill vi ha rätt så krispiga så de räcker med en minut ungefär så de kan ligga och koka med. Så där, då var det dags att käka. Ryggbiff, skogschampinjoner, lite sugar snaps. Och en härlig gratäng på jordärtskocka och potatis. Varsågoda.